Blomman. Hej! Hej, kul! Ni går här? Ja, hej, jag ser det. Alltså, ja, jag har gått och funderat på en grej. Ha? Ja, i flera sekunder. Okej, okay. Spännande. Ja, ha? Alltså vad är det som är så speciellt med Jesus egentligen? Ja, det har jag funderat på. Vad är det som han kan som inte jag kan? Ja, och häromdagen fick jag ett vykort. Det kanske är från Jesus. Ja, jag får se. Ja, det kanske det är. Hjärta, ja, fint. Kanske. Du, vill du att jag visar dig ett trick? Ja, gärna. Tror du att jag skulle kunna klippa ett hål så att du kan krypa igenom det hålet? Ja, men jag tror. Ja. Möjligtvis en liten lus skulle kunna krypa igenom ett kort. Okej, okay. Du tror inte detta? Nej. Nej, det vet jag. Då ska vi se. Om man gör lite så. Så, och så tar vi den här. Du pratade om Jesus och vad Jesus kan göra och sådär. Mm, ja. Mm. Men i Bibeln, vet du? Ja, den är tjocka boken. Ja, precis. Det står massa saker om, okay, som Jesus gjorde. En gång till exempel så gick han på vattnet. Va? Ja. Gör du om det? Nej, det kan inte jag göra. Det är rätt häftigt. Ja. Och en gång så förvandlade han vatten till vin. Va? Ja. Är det sant? Ja, det är sant. Coolt. Ja. Och ibland så gjorde han människor friska. Nej. Jo. Är det sant? Ja, så bara. Som en doktor då, typ? Ja, typ som en doktor, fast bara så. Ja. Och sen, det var något särskilt med Jesus, för att han gjorde människor glada. Människor blev väldigt glada, som inuti, runt honom. Nice. Och blir. Nice, coolt. Ja. Ja. Du, en gång så var det en tjänare, nej det var en kille som hade en tjänare. Aha. Han kom till Jesus, den här killen, och sa att min tjänare är sjuk. Alltså sådär, jättesjuk, de trodde att han skulle dö. Och vet du vad Jesus gjorde då? Nej. Ja, han blev väldigt, väldigt, väldigt ledsen, Jesus. Ja, det blev han. Ja, ja det blev han. Ja. Men vet du vad han gjorde? Nej. Eller han sa så här: gå hem, din tjänare är frisk. Okej. Och vet du vad? Nej, det jag vet han inte. Han är frisk. Va? Så. Nej, bara. Det är omöjligt. Ja, det är omöjligt. Det går inte. Nej, jag håller med, det är omöjligt. Men du, vad tror du? Kan du krypa igenom det här nu? Va? Varsågod, testa. Ja, jag är ju ingen lus, men jag kan ju testa. Kanske blev lite litet. Alltså, alltså, det här, men vem tror du det här vikortet kommer ifrån? Nej, det stod ingenting, men det var ett hjärta på. Jesus, han älskar ju det, ska jag hjälpa dig. Så jag är inte så vig, jag har så mycket muskler. Så? Typ som en rockring. Ja, tror du att jag försöker säga dig något nu? Du försöker säga mig någonting mer? Ja, precis. Aha! För Jesus är allting möjligt. Men kanske inte alltid på det sätt som vi tror. Hej alla stora och små. Har ni sett Gud? Nej, det har inte jag. Jag har känt honom här inne i mitt hjärta, men vänta. Jag kan ju se honom i naturen. Allt fint. Alla växterna och alla djuren. Har ni sett en ekorre någon gång? Va? Alltså, man kan se så mycket fint i naturen. Och den här lilla, lilla myran. Tänk vad mycket det finns. Och vad fint han har gjort. Och sen kan jag se Gud i de människorna jag möter. Där är Gud. Visst är det fantastiskt? Kan inte ni vara med och sjunga en sång? Den är så här: jag kan inte se dig Gud, men ändå är du här. För det har han lovat att vara med oss alla dagar till tidens slut. Jag kan inte se dig Gud, ändå är du här. Du är alltid nära mig, du som har mig kär. Du som
som skapat alla barn. Du tar hand om mig. När jag går på livets väg är jag trygg hos dig. Jag kan inte se dig Gud, ändå är du här. Du är alltid nära mig, du som har mig kär. Du som skapat alla barn, du tar hand om mig. När jag går på livets väg är jag trygg hos dig. Jag kan inte se dig Gud, ändå är du här. Du är alltid nära mig, du som har mig kär. Du som skapat alla barn, du tar hand om mig. När jag går på livets väg är jag trygg hos dig. Hej allihopa! Veckans fråga kommer här. Har du varit med om något vardagsunder någon gång? Har du varit med om något vardagsunder? Skriv gärna en kommentar och fundera vidare. Vardagsunder? Ja, för mig så är det saker som jag inte uppfattar som under när de händer. Men i efterhand kan jag tänka att det var fantastiskt. Underligt och ett verkligt under. Till exempel på jobbet, när man är trött och sliten, mycket att göra, man vet inte hur man ska få ihop det hela, och så plötsligt kommer en kollega och säger att jag har fått tid över, är det något du behöver hjälp med? Och då kan jag tänka att det är verkligen nåd att få den hjälpen utan att jag har bett om den. Så det kan jag tänka, det är ett vardagsunder för mig. Tack Gud för att du ser och älskar varje människa. Tack för att du är nära oss, var och en. Hjälp oss att se alla små och stora vardagsunder som du gör. Tack för att du kan göra det ingen människa kan göra. Hjälp oss när allt är svårt och jobbigt. Tack för att vi kan få lämna det till dig. Låt vår tro få växa och bli stark. Tack Gud för att du håller oss alla i din stora trygga famn. Amen. Ha det så bra, hej då! Jag kom av mig lite på slutet.